Och bäst av allt är mjölk av god kvalitet, vilka vi alla har rätt till. Men det krävs en enorm insats av hela produktionskedjan för att kvaliteten ska bli den bästa. Den rätta mjölkningstekniken inverkar både på mjölkens kvalitet, kornas juverhälsa samt trivseln under mjölkningsarbetet. Renligheten i ladugården får vi inte heller glömma. Det egentliga mjölkningsarbetet förbereds väl. Börja med att rengöra händerna. På det sättet blir mjölkningsarbetet trevligare och igångställandet av mjölkningsmaskiner sker utan att man i detta skede tillför anläggningen onödiga bakterier. Då man startar mjölkningsanläggningen är det viktigt att kontrollera anläggningens vakuumnivå samt att se över pulsatorernas och ventilens funktion. För torkning av juver reserveras minst en juverduk för varje ko och vid behov flera. Man använder ett tvådelat ämbar eller två skilda ämbar där de rena bomullsdukarna ligger i 50-55 gradigt varmvatten. De använda och rena juverdukarna bör hållas åtskilt. En varm juverduk stimulerar kon att ge ner sin mjölk bättre. Användning av knäskydd underlättar arbetet och gör mjölkningen mera avspänd. Låt oss studera hur en god förbehandling påverkar kons mjölknedgivning. När man torkar kons juver för att göra det rent stimuleras samtidigt de reflexer som gör att kon ger ner sin mjölk. Vid rengöring av juvret går det en nervsignal till hypofysen som avsöndrar hormonet oxytocin i blodet. En rätt förbehandlad ko ger ner sin mjölk bra. Under själva mjölkningsarbetet ska man inte mjölka med fler än två organ per mjölkare, för att man ska kunna sköta alla skeden av mjölkningen ordentligt. Bogbågen förflyttas från ko till ko genom att mjölkaren sätter den över sin axel. Slanghållaren placeras över kons bog för en påsättning av organen. Bogbågen håller organet hela tiden i samma ställning oberoende om kon rör på sig. Kor med baktungt juver får en jämnare urmjölkning och mindre tomgångsmjölkning på framspenarna då man placerar slangarna i bogbågen. Juverduken vrids torr ovanför gödselrinnan. Det här gör man för att inte överföra smutsbakterier till vattnet som innehåller rena juverdukar. Användning av kontrollkärlet hör till mjölkningsarbetets rutinåtgärder. Juvrets nedre del torkas med lugna och längsgående rörelser, varvid kon lugnar sig och det uppstår ett gott samarbete mellan kon och mjölkaren. Juverduken viks dubbel så att den rena sidan kommer utåt och spenen torkas med en vridande rörelse från spenbasen och neråt var spen är för sig. Sedan viker man fram en ny sida på juverduken. Spenarna tas parvis mellan tummen och pekfingret och man stimulerar spenspetsen med långfingret. Den varma juverduken och de behagliga och snabba rörelserna med långfingret stimulerar kons mjölknedgivning. Från varje spene drar man 2-3 strålar i kontrollkärlet. Man kan tydligt iaktta yttre kännetecken på att kon har gett ner sin mjölk. Juvrets nedre del är hård och spenarna är mjölkfyllda. Hos en del kor sväller blodådrorna upp på juvret. Mjölkningsorganet sätts på kon lugnt
och systematiskt. Kom ihåg att i ladugården är det bara katten som fräser. Man placerar mjölk- och vakuumslangen i bovbågen och kontrollerar organets dragning i förhållande till hjulet. Mjölk börjar strömma genast efter en rätt utförd förbehandling. Då mjölkströmmen avtar eller då någon djurfjärdedel töms ojämnt påbörjas efterkontrollen. Man koncentrerar efterkontrollen till den fjärdedel som töms dåligt. Händerna förs upp på djuret, den ena på baksidan och den andra handen på framsidan. Handen förs långsamt neråt med ett stadigt och kraftigt tag. Då man för handen långsamt neråt ska man känna hur mjölken pressas ner i djurcisternen och till spenkoppscentralen. Avtagning av organet sker genom att stänga av ventilen på spenkoppscentralen. Vänta tills organet faller av sig själv. Mjölk i spenkoppscentralen hälls i gödselrännan. Släpp inte in luft i spenkoppscentralen för att transportera mjölken vidare. Luftinsläpp leder till tryckslag och vakuumvariationer, vilket stör de andra kornas mjölkning. Vi repeterar det viktigaste. En lugn förbehandling ger en bra mjölknedgivning. Se och känn på djurets nederdel. Då den är spänd och mjölkfylld kan du sätta på organet. Spenkoppscentralens volym inverkar både på mjölkningstiden och variationerna i mjölkningsvakuumet. Då man mjölkar med en liten spenkoppscentral är vakuumvariationen stor och påfrestar djuret. En större spenkoppscentral ger ett jämnare urmjölkningsvakuum och en snabbare mjölkning. Och förstås en bättre djurhälsa. Då man tar av organet måste man alltid ha tålamod att vänta tills organet faller av sig själv. Avtagningen får inte påskyndas genom att släppa in luft via spengummits krage. Mjölkningen har nu slutförts och stämningen i ladugården är god. Den producerade mjölken är av hög kvalitet. Kornas djurhälsa är bra och arbetet i ladugården är trivsamt.